Och han befriade en ande! Ande! Ingen gillar ande, det är därför han är en ande. Eller hur? Vem är en ande? Ande är anden. Vem är ju kungen där borta? Vad ska vi... Han var bara i vägen. Han försökte bara tycka syn. Här är en grej här som jag kan göra. Här kan jag göra så att den blir vass. Mm. Och då slår jag jättehårt. Oj. Nej! Ja, han har ätit en banan. Ser du? De är mycket smartare än vad mitt gamla team var. De klarar sig. Och de... Nu har jag grävt! Och nu... Nu är det dags. Och nu så slår jag 21%! Alltså jag råkade välja en katt. Va? Ja. Det? Ja. Det ja.
komik. Nu får det vara nog! Ja. Det är därför jag inte får stunta, det är därför jag aldrig har fått stunta i de lilla pengarna. Det är bra med pengar. Så kommer jag kommer ta en lång paus från det. Mm. Det kanske kommer att jag kommer dö ett år innan vi är tillbaka. Jag måste bara vara så här, känner jag. Men jag är attacker såklart. Vad hände? Nej! De har blivit galna! Vi måste rädda dem! Det måste bli speciellt rädda. Fixa dig först. Fort. Vad är det med mitt team? Helt plötsligt. Då kanske bara är liksom. Åh nej. Nej, det är fel. Fel watting i naturen. Jag vill bara ge dem lite mer energi. Så. Och så får du också säga det. Sådär, nu har ni lika mycket ni vill. Åh nej. Det gillar jag inte. Det där var oschysst. Oj! Ja. Nu gör jag lite mer lugnare. Åh! Oh! Perfekt! Nu! Du! Kom, du har gjort tillräckligt här. Ja, Tim och Ola. Det där var ganska jobbigt. Mission complete! Mission complete! Och ni ser det här som fin skärm. Åh nej, vad hände med TV? Det blev lite upp och ner. Bort med det, sa jag! Ingå! Fick man lite mat här nu? Tack! Vi kan lämna på. Danke, bitte. Danke, bitte! Alltså, låt... Jag får säga låt, bitte. Daglåd och Eva har tagit allt ifrån mig. Han har tagit mina vänner. Han till och med rensade hela min level. Så jag fick bara av. Min level var borta. Han tog bort den som det var från noll igen. Som det var i början. Okej. Okay. Det var kanske att vi ska gå hitåt. Ja. Ah. Låt oss få det här gjort, Miss Pep. Jag har ingen lycklig kanin. Jag är ingen lycklig kanin. Vi ska upp och så här. Jag börjar bli hungrig. Jag har ett hål i min sko också. Va? Det var inte bra. Ja. Hej,
hästen. Jag kan välja hästen. Det tror jag inte. Det fick vi veta nu. Okej, den som ska få hästen på sig är den, tycker jag. För den som är starkast ut faktiskt. Åh nej, jag slår igen på mig bara för det. Sikte. Jag tycker jag borde bara läsa lite mer. Du vill jag med läsa. Jag har inte färdig ännu. Jimmy, säger han. Som Widdon. Jag påminner som Widdon. Gamla vän. Vem? Oj! Han behöver lite mer liv, tycker jag. Vi måste hjälpa honom. Åh! Perfekt! Haha! Det är ett omöj för dem att vinna, eller hur? Ansikte. Eller att jag är omöj för dem att vinna. Ja. Alltså för gymna. För jag... Haha! Mitt ansikte! Yeah! Yeah, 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 min spade! Va? Sådär! Jag har bäst omkommit lite på få. Ja, man anfaller med den, förstår du väl? Okej, vi tar väl slut på dig också. Så har du ingen vän kvar. Vi ses. Oh, jag skulle kunna gå någon gång, men fler var hon död. Jaså? Du är inte så långt som de här andra var. Internt. Oj! Jag ser fram emot min säng. Upp ska vi, sorry. Så hungrig. Det är okej. Spel en mål. Hur ofta vi stannar för att fixa det? Strumpa fortsätter att trilla ner på innanför skogen. Varför, strumpa? Varför? Varför? Jag tror att jag dör. Kan jag få en liten rast? Ja, jag tror att jag dör. Såja. Jag ska bara samla upp lite kraft först. Innan jag gör så. Aj! Han sa aj och jag sa aj också. Så det här är lite mer liv behöver jag. Tro på dig själva. Ja. Han är gammal på stjärna. Oj. Dansa. I ditt ansikte. Och hästen kan jag använda nu. Sen ska du få som du försöker kastas på slagen. Ja. Vad som är det egentligen? Precis. Ny stil. Om igen. Okej. Ja. Okej. Va? Va?
bra som Gandalf. Mm. Jag skulle kunna gå någon annan stil ändå. Ja, men kom. Sakta ner. Sa jag ju. Min mage verkar. Ja, känner jag här musiken? Det var den här som fick jag då på ett brev. Den där! Mr. Hero. Ja, alltså det här var typ en nice som någon hade gjort en remix i den då. Dun dun! Kanske så här. Det är du va som är Hero Rod. Okej. Ja, men nu pratar ni igen i ask. Du har köpt en present. Oj. Det var en lea. Så jag köpte den här. Och Audi gav en present till Master. Hur länge har vi spelat? 28. Sorry. Ja, okej. Till Master. Är du säker? En spindel grej har han fått. Oj. Tack så mycket. Oj. Och Master är nästan som lycklig. Oj. Där är Andy! Nej! Okej. Oj. Jag är knäckt. Kan vi ta en glass, snälla? Kan vi ta en glass? Riktigt Och fortsätt göra lite det där konstiga ljudet. Ja. Så kanske någonting ni vill höra. Ja, Vad var det? Vad var det? Se. Aj. Nej, det var inte mitt fel. Aj, hjälp! Och du kommer från längre från insidan. Aj. Det finns ingenting som en snabb joggingtur. Oj. Nej. Eller tjur. Hästen. Tar vi direkt på dig. Ja. Hela. Nej. Yes. Vi behöver lite mer ligga, eller hur? Sådär. Och sådär! Vi kommer inte att backa undan. Ja! Nu är det dags att göra något. Färdiga? Ja! Oj! Och du slösar så mycket på din energi bara för min lilla skull, så nu får du tillbaka energi.
Jag försöker bara vara snäll. Nej, sluta slåss. Nej, nej. Ja, bra. Bara att någon kan ta hand om sig själv i alla fall. Åh nej, nu har jag redan slått så pang i hela nästan. 2, 7, 11. Oj. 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 Hästen. Och du har ju halva livet kvar. Det är helt omöjligt, jag försöker ända. Nej, jag... Okej, jag har den här bossen. Jaha, den här bossen sa jag. Du får komma tillbaka. Åh nej. Jag hatar den här bossen. Jag bara hatar den här. Jag måste gå hem. Jag vill också gå hem. Nej. Åh nej. Kom igen, dö. Dö. Cool, bra. Coola saker är det bästa jag vet. Men varför äter ni massorna? Jag måste äta den, annars kommer jag inte ta detta. Lite sötsaker med kanske? Ja, ja. Tydligen. Två har jag. Åh, han är, kolla nu, han är död. Vi kommer klara detta, vi kommer klara detta. Men om vi säger det, då blir vi inte klara det. Men... Åh! Det är segern nivå. Ja! Nu. Haha, cool! Du bara slösade på en attack när du gjorde. Kolla! Han är... Du vet hur man ska anskaffa mot fienden nu. Ja. Kom igen. Smartingbum. Oj. Nu ska vi in i porten och kolla vad de säger här. Det här var en återvändsgränd. Men vad är det där hålet till för? Oj. Oj, det betyder att vi måste in här! Antar jag. Låt oss få det här. Vi tar spel upp det. Vi tar klicka på denna knappen så det går fort. Måste! Trillar du ner i ett hål? Är du okej? Okay? Ja, vad bra. Du har mycket framför dig. Oj. Och Master har lämnat ditt team. Va? Master, vad har han gjort det? Vi träffas på världshuset, okej. Har du på mitt team eller? Eller komma tillbaka. Jag känner mig utmattad. Det här känns inte lätt det här. Jag börjar bli hungrig. Oj. Nej, det är inte alls. Men man vill inte liksom. Men det här med
om du träffar sig. Det ska vi ta igen tyvärr i nästa avsnitt. För det var tyvärr slut på den här videon. Prenumerera, likea och kommentera. Ha det så här bra och hej då! Alltså hur gick det där filmens behave? Var det kul? Ja, det var roligt. Jag blev jätteglad faktiskt!